Det har ju faktiskt en funktion det här. Det är inte bara för fisk. Man sluter fibrerna i träet och gör att det blir vattenavvisande. Det är det som själva poängen. När rättighetskampen är färdig så är det här jag ska göra. Kulturhantverket. Med alla timringar. Alltså jag har ju haft den här att jag har skrivit ett brev till Storsvensken på Facebook liksom för att lyfta att vi överhuvudtaget finns. Alltså folk vet inte. Och det som har varit med när jag har gjort de här inläggen på sociala medier har ju varit liksom att lyfta till beslutsfattarna, för de vet inte. Och de som sitter och gör Sveriges historia, de vet inte. Högsta domstolen vet inte ens. De liksom säger i Girjasdomen att vi har valt att döma inte ens har funnits. Renmarksutredningen, de vet inte. Och jag vet inte vad jag ska använda för uttryck som är bättre än Storsvensken. För Storsvensken säger ju liksom de som fattar beslut och tycker att de vet. Fast de inte vet. Det finns i skrifter och det finns i gamla dokument nedtecknat att det har funnits en meänkielitalande befolkning i området genom hela historien. Varför är det dåligt att lyfta fram att det finns flera kulturer? Det kan jag inte förstå. För det handlar ju inte om att frånta någonting. Det handlar precis som hashtaggen säger om att vi är också här. Alltså att visa på mångfalden i kulturen i vår del av landet gör ju bara att vi blir starkare. Det är ju ingenting som skulle försvaga folken här uppe på något vis. Och de som skulle tjäna mest på det är ju vi själva. Vi som lever här uppe. Om vi skulle samarbeta och jobba tillsammans så hade det kunnat bli riktigt bra. Istället för att man försöker liksom att separera oss. Det vinner bara de som inte bor här på. Det är som en hel kultur liksom som ligger där och bara vill bli berättad. Ja, det finns ju många som har jobbat jättelänge med det här. Som har suttit hemma i sin kammare och beställt från Riksarkivet. Och det är så många människor som har hört av sig till mig också. Jag har den här dokumentationen och läst det här dokumentet. Och det här har kommit på 1600-talet. Och 1853 hände det här och läst det här och läst det här. Och jag har läst och jag har läst och jag har läst. Och då ska jag säga att jag har läst mer det senaste året än vad jag har gjort på 25 år. Vi vet nästan ingenting om den tornedalska kvinnans ställning och situation innan 1600-talets mitt. De kvinnor som förekommer i källorna dessförinnan är oftast änkor som förestod sin avlidna makes gård. Fram tills dess barnen blev myndiga. En annan grupp kvinnor som ofta nämns under 1500-talet är birkararnas lappekonor. Det vill säga samiska kvinnor som verkar ha betraktats som en form av bihustrur. Dessa lappekonor kunde vara allt ifrån enkla renvakterskor till verkliga maktfaktorer som skötte birkararnas affärer i lappmarken då birkararna själv befann sig på sin gård nere i Älvdalen. Men de heter ju lappekonor. Oklart hur man vet att de var samiska. Historiskt har ju benämningen lapp och nybyggare beskrivit graden av bofasthet och inte vilken etnicitet människor har haft. Det finns ju exempel från kyrkoböckerna där två bröder som har haft samma föräldrar har fått olika benämningar i kyrkoböckerna och en har blivit lapp och en har blivit nybyggare och man dessutom under livets gång har bytt. Så det har ju som inte haft någonting att göra med etnicitet. Jag har ännu inte ens hunnit läsa igenom allt material jag har fått, men liksom människor har ju varit så engagerade och suttit liksom ja, det är ju 20-30 år man har hållit på och forskat om det här och det är ofantligt mycket kunskap som finns där ute. Men om man skulle få några på ett universitet till exempel och börja kolla med på det här, att man skulle få en forskningsgrupp som jobbar med det här, att det finns ett nätverk där man vill lyfta det här, så det hade ju varit helt fantastiskt liksom, och försöka på något vis knyta ihop det och knyta samman och få alla de här lösa trådarna och liksom
bli en bra och korrekt historiebeskrivning där alla människor som har levt här finns med. Men det här är ju liksom en av de första sammanställda historieskrivningarna om minoriteten. Den här kan man ju inte läsa, här grinar man ju ihjäl sig. Intervjuberättelserna, och det finns med 2 böcker till. Den hade varit komplett. Men bara av det man hörde när man lämnade in slutbetänkandet om historierna, det var ju alltså helt hjärtskärande. När de berättade hur de blev behandlade i arbetsstugorna. Sannings- och försoningskommissionen, när den presenterades, den där känslan som var där, och det var samma under konserten som var i Kiruna en kväll för Miengeli. Den där känslan av att vi tillhör, vi är tillsammans i det här. Vi är inte en som sitter i varje kammare. Det var ju liksom, det var starkt. Det tror jag är första gången som jag i alla fall har känt den där tillhörigheten och samhörigheten med andra som är i samma minoritet. Att vi sitter i samma båt, i samma fors. Nu är det bara att vi ror.